Okej. Intro S21 Ultra. Tagning 1. Tjena, Sebastian från Stjärna Fyrkant här. Innan vi kör igång med unboxing på den här så ser ni, kartongen är hälften så stor. Och det beror främst på att det inte kommer med någon laddare eller headset längre. Samsung Galaxy S21 Ultra. Det är långa namn numera, men också riktigt bra telefoner. Jag är ju en Apple-fanatiker av rang, men den här har ju faktiskt gjort mig sugen på kniven, ja. Jag är ju en Apple-fanatiker av rang, men den har gjort mig sugen på att prova Samsung igen, vill jag lova. Här har de verkligen försökt att överträffa allt du kan önska dig av en telefon. Det är design, det är kamera, det är funktion, det är displayen, det är batteriet. Här är det inga kapade kostnader, vilket ger oss en härlig slant på 14 000 riksdaler för denna goding. Designen, enligt mig, absolut snyggaste mattsvarta luren på marknaden. Vi har en baksida av glas, men en lite kurvad display som inte faller mig i smaken. Men alltså den här svarta färgen hits me right in the spot. Right in the feels. Ja, helvete. Skärmen 6,8 tum. Och här har de faktiskt kvar den höga upplösningen på telefonen. Den adaptiva 120 Hz-panelen ger en härlig användarupplevelse och en smart batterisparande funktion. Den varierar mellan 10 och 120 Hz beroende på vad du gör på skärmen. Är det så att du stannar upp och läser en text, ja men då går den ner till 10 Hz. Och sen när du börjar scrolla och hoppa mellan appar, ja men då går den upp mot 120 för att skapa den här mjuka upplevelsen. Sen så har den hela 12 GB RAM och 128 till 256 GB internminne på den vanliga modellen av S21 Ultra. Men du kan ju även gå lös på 16 GB RAM och 512 GB internminne om du nu är en riktigt stor fräsare. Och nu till det som kanske skiljer den främst från de andra telefonerna. Den här sitter med 5 olika kameror. Vi har 108 megapixels primärkamera. Vi har ultravidvinkelskamera. Vi har 3x zoom. Vi har en 10x zoom. Och vi har en laser-autofokus. Och varför man då har slängt in 2 stycken olika zoom på den här telefonen har att göra med att den ska prestera riktigt bra på 10 gånger och den ska prestera riktigt bra på 3x zoomen. Vad fan tar vi sen då? Och är det så att du är en kreatör och gillar att använda penna på skärmen så har den här stöd för S-Pen också. Alltså det här är ju en telefon för dig som verkligen vill maximera din upplevelse. Det här är Samsung Galaxy S21 Ultra. För den blyga pengen av 14 000 svenska riksdaler. Men du får ju se det som en investering i dig själv. Tusen tack för att ni har tittat på den här videon. Vi hörs och ses. Hej!